Okej, nästa. Den här grafen visar hur vattenmängden i ett kärl minskar. Bestäm linjens lutning i liter per timme. Okej, ska vi titta. På en timme. Den har minskat så här mycket. På 2 timmar så har den minskat så här mycket. Okej. Så från 6 blev det 3. Man kan göra så här. Jag ska introducera här nu. Från 6 till 3, alltså man skriver förändring i y. Då är det 3. Förändring i x, då är det från 2 till 0. Då har vi 2. Så vårt k nu är lika med 3 genom 2, alltså förändring i y, dividerar med förändring i x. Så 1,5, som du ser här också. Alltså varje steg till höger, då är det 1,5 där. Okej. Ett steg till höger, så 1,5. Ett steg till höger, 1,5 är det.